Vi har en till larvet här. Det här är min tredje larvet här nu. Jag hittade faktiskt en larvet här. Jag var inne i stan idag. Så hittade jag en larvet här på vägen hem faktiskt. Jag cyklade in till stan. Så det blir min tredje om jag får den. Och det får jag också. Underbart. 152. Den var inte bra alls. Men. Okej, då knäcker vi en tvåa och vi hoppas på en matchup. Och vi får en slagma. Det är typ det minsta jag vill ha. Slagma med dåligt IV. Det är perfekt alltså. Jag vill se vad vi får här då. Nu kan vi få till 10 ägg nu då. Ingenting än. Ser om vi får ett 10 ägg här nere då. Kom igen. Kör vi. Ja! Jag fick det. Underbart. Då har vi ett. 1,5 km ägg kvar som vi sitter på nu. Det här är så nice. Så nice. Kör vi en tvåa då. Kom igen nu. Nämen chopp. Charmander. Det är nice. Okej, det här innebär att vi kan få en sista nu. Sista 10 meter äggen. Så vi hörs. Se om jag kan få ett. Ska vi se? Nej. En till tvåa. Ja, det går snabbt att knäcka den, men sekt. Fortsätter vi samla Pidgey Candy. Har vi 5 gym här, det är nice. Rhydon, Gyarados, Gyarados, Gyarados och Blissey. Som vi precis ligger vid runstensplan. Om den vill loada. Så har vi 2 Blissey här. Det är nice. Så har vi även Björkengymmet. Sen har vi i Blacky Berry har vi. Så det är nice. Jag tänkte vi collecta här i 5 gym. Det är väldigt bra. 2500 Stardust och 50 coins. Så det är nice. Det går uppåt. Stardusten ligger på över 2 miljoner. Så det är hur bra som helst. Där knäckte vi den tvåan. Och det blev en Togepi. Den var inte bra alls, men vi har sjukt mycket candy. 122 candy. Så det blir perfekt när generation 3 kommer. Jag vill säga, generation 4 kommer. Och man kan utveckla Togepi. Då som man kan göra nu till Togetic. Och sen generation 4 till Togekiss. Så det är asnice. Nu ska vi mot lite Pokestop här. Så ska vi se om vi kan få en 10 nu då. Då är vi vårt första stopp. Åh! Vi får en 5. Tyvärr. Vi har en Weezing. Mycket rare catch alltså. Så vi kan få med en Savage Season. Vill vi kasta en Nana Berry och en Pokeball. Så vi får en. Nej. Nej, nu slutar vi skoja.
Okej. Så vi kan få det då. Nähä. Shit. Svårfångad idag alltså. Kom igen. 900 bara. Så ja. Äntligen. Då har vi en tackle and sludge bomb. Se om vi har något mer roligt. Nej, vi är på väg mot en swinab. Det är inget speciellt. Vi ska se, där kom den upp. Kollar hur starkt du är då. 500 hoppas vi på. 413. Jag tycker ofta swineab, de är svårfångade alltså. Helt klart svårfångade. Men om man kör en raspberry on, pokeball eller great ball brukar man få dem. Så var nice. Boom. Inget roligt där. Det är fortfarande... Nej! Min Gyarados togs ut nu tror jag. Den var där alldeles nyss. Tror jag i alla fall. Ja, ja. Vi håller på med ett 5 km ägg i alla fall. Han var sjukt hög Replicate. Vet inte om ni hann se, men den var 1327. Nej, 1237. Kom igen. En. Ja. Nice. Boom. Vad är det här då? Okej, min Gyarados åkte ut. Från, jag tror det är från det här gymmet. Och jag ser att det är Team Instinct. Så den var redan, så den hade redan åkt ut. Så nu lägger vi in min Gyarados igen här. I Björkan gymmet. Det var här den hade åkt ut. Så nu är en riktigt hög Blissey av Lukas. Han är level 36. Sjukt hög. Och min Gyarados. Det är nice. Då har vi alltså 5 stycken igen och vi har 4 timmar. 4 timmar till jag kan kollekta. Så det är ju ganska stor risk att ett gym åker ner. Men vi får se.